2 et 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 e mate 2 bc mate 2 e mate 2 bc books mate 2 b ok mate 2 a r 2 2 et 3 ok mate 2 c r 2 et et 0 e ulikadar domaya nasan kita de podom bara en rectangle harom kretsen 48 anje et utrik verbasen om hoyden r x komi hog bara at om kretsen e helotiden 2 basen plus 2 höjden. Om ni har en rektangel med basen och höjden. Så tänk på det här att x. Det här är x. Och det här är. Det ska vara totalt 48. Så om man har 2x redan på den här sidan. Det betyder den här andra. Om ni har omkretsen som är 48 är lika med 2x plus 2 höjden. Så kan ni räkna med att 48. Jag vill inte ha x här som är negativ 2x. Ja, just det. Jag ska ta bort det här än så länge. Negativ 2x där. Negativ 2x. Då har vi 48. Är lika med. Nej, minus 2x förlåt. Måste jag också minus 2x. Jag tar bort hela. 48 minus 2x är lika med. Den här blir 0, 2h. Och sen dividerar vi allt med 2. Så får vi höjden. 48 dividerat med 2 är 24. Och sen vi har negativ 2x dividerat med 2 är negativ x. Så höjden måste vara 24 minus x. Och det ska vara i centimeter. Skriver jag här. Centimeter. Okej, ska vi titta på b. B. Alltså basen. Jag gör kanske en annan. Ser ut så här. Basen är 10 minus x. Jag vet inte om det är sant. Men och vi tittar. Hela ska vara 48. Det är samma sak. Samma sak här. Vi ska använda den. Så vi har 48. Är lika med 2 basen. Alltså 2 multiplicerar man 10 minus x. Det är basen. Och sen har vi plus 2 höjden. Okej. Okay? Så vi multiplicerar in. Eller. De som kan se den här nu. Man kan dividera allt redan med 2. Så har jag 24. Är lika med. 2 dividerat med 2 är det bara 10x som är kvar. 10 minus x som är kvar. Och sen 2h dividerat med 2. Det är bara h som är kvar. Alltså 48 dividerat med 2. Och sen den här blir 1. Och den här blir 1 också. Så det på något sätt. Hoppas att ni ser det. Nu då. Och så har vi. Jag vill inte ha jag vill ha bara h kvar på höger led, så plus x där, minus 10 där. Så plus x där, minus 10. Den som är kvar nu då, har jag x minus 14, plus 14, förlåt. Är det 14? Och det är höjden. X plus 14, och det är fortfarande centimeter, förlåt, jag glömmer hela tiden den där enheten.